enklare om alla bara tar ett djupt andetag. Lärarna dejtar mig, mina föräldrar hatar mig. Bråkar med alla för att jag inte kan göra någonting. Varje dag så slåss jag mot min spegel, för att jag hatar personen där i. Jag är en fara för mig själv. Låt mig inte ta mig, jag är. Och du kastade bort det med en annan tjej. Vi fick ett barn som nu är här och stör mig. Hur kunde du göra så? Jag älskar ju dig. Snälla, någon kan ni hjälpa mig med detta? För att jag klarar mig inte ens.